Vad känner Eurolift? Vad känner West Russian, vad vet du? Already. Cancel the course because it's cold up here. Come in. What's going on? Supplements. Jag tänkte att så ni inte åker för långt, menar jag. Entrévåning. Ja, gå ut nu. Vänta, låt mig gå först. Du kan inte gå samtidigt som mig. Kom nu, kom.